Det här är topp 5 för att du ska lyckas med ditt kräftfiske. Tips nummer 1. Regler. Vad är det för regler som gäller? Mm. Vad för redskap du får använda? Vad för burar du får använda? Hur många? Hur stora? Massor av andra saker som flyktvägar och så vidare. Det är också viktigt med kräfterna att de håller rätt storlek. Tänk på det. Följ reglerna. Och följ reglerna. Jätteviktigt. Tips nummer 2. Kräftburar. I vårt fall så får vi ha 6 stycken per familj eller per deltagare. Ja. Och de bör ju vara godkända då. Och i vårt fall så är det med flyktvägar. 2 stycken som sitter i varje bur. Och de ska sitta så långt ifrån varandra. Sagt. Ja, precis. En vanlig traditionell men väldigt bra rund nätbur. Lite kraftigare. Vi har provat med de här tunna som man kanske kan köpa på macken, men de är inte lika nej, bra. Nej. Satsa på lite dyrare. Ja. Det lönar sig helt klart. Sen har vi förbättrat dem lite grann. I vissa fall så har vi satt på stripes på sådana ställen vi tycker de är svaga. Vi har även gjort ordning öppningarna så de är lite grann, alltså lite mer slappa in i själva öppningen. Det gör faktiskt stor skillnad. Kräftorna hittar inte ut. Så är det. Om man lättare att komma in. Lättare att komma in däremot. Och öppningen också faller ihop. Den faller ihop liksom helt naturligt i den här lilla trånga passagen. Nummer 3. Sen har vi också förbättrat med kabinhake. Och det är av en enkel anledning. Att första gången när vi fiskade så satte vi direkt i burens konstruktion. Men med risken med de linor som vi har som är 20 meter, det är att man rycker sönder sina burar. Vi har förbättrat dem då med en liten karbinhake som vi sätter i karbinhaken på linan. Och på så sätt så får vi bort den ansträngning som blir på buren. Och framförallt lättarbetat. Väldigt lättarbetat. Väldigt lättarbetat. Lätt att sätta dit och lätt att ta den. Väldigt bra sätt. Plus att man kan också, i det här fallet när man har massor av kabinhakar på sina linor, kan man sätta dem lite grann var som helst. Ja. I vårt fall så har vi gjort en 20 meters lina med en kabinhake i varje ände och en på mitten. Alltså så har vi en lina med 3 stycken burar på 20 meter. Och sen har vi en lina som går upp till vattenytan och flötet. Och den är också 20 meter. Så alltså kan vi fiska på 20 meters djup. Ja. Eller upp till 20 meters djup. 20 meter. Man ska tänka på att ha lite säkerhetsnivå givetvis. Ja. Så rekommenderat 17-19 meter någonstans där. Tips nummer 4. I buren kör vi ju betesbox. Mest för att det ska finnas kvar under en längre tid och lukta. Men vi lägger ju också fisken direkt i buren löst. Utan den här är mest bara för att det ska locka under en längre tid. Snåla aldrig på betet. Nej. Jätteviktigt. Mycket bete, gärna 2-3 stycken. Och fiskarna, och de ska verkligen lukta. De ska lukta. Den luktar illa då. Fisken? Ja, det ska den göra. Och det är bra om de står och jäser någon dag i garaget eller vad man har för plats där man inte kvittar sig lite. Ja, man inte vistas för att det kommer att lukta ganska så starkt efter något dygn. Men det lönar sig, Ja. Kan också vara väldigt smart att ha plast gummihandskar så man slipper att slava ner sig också om man håller på med den här luktande fisken. Ja, ett bra tips på vägen. Använd gummihandskar. Tips nummer 5. Båt är ju bra att ha med. En bra båt. Ja. Är ju helt klart en förutsättning. Ja. I vårt fall så har vi en Ruts Camping som vi åker omkring med. En väldigt stabil båt med en hyfsat bra motor på som tar oss dit vi vill. Också man ska tänka på då att man vill komma hem också. Ja, precis. Så var förberedd med extra batterier, bensin och så vidare. Precis. Så att du aldrig sitter i en sjönöd. Framförallt så du kan kontakta land också om det händer något. Telefon, radio, något sånt. Mm, precis.
Och flytväst på. Flytvästet måste. Mm. Bonustips! Bra sällskap. Det är ju av. Så en bra kamrat måste man ha med sig. Som man kommer överens med. Ja, och det är inte bara av att bara ha en kamrat. Det är bra att ha ifall att man också kommer i någon nöd och något slag. Man kan ju faktiskt ramla i eller något liknande. Och det är bra att man är två. Man kan också diskutera de svårigheter som man kan åka ut för. Bra samarbete. Den andra vet vad den andra gör om det blir oväder när man är ute i båten. Man behöver inte diskutera, utan man vet vad man gör. Man vet vad den andra gör. Exakt. Och sen just att det är roligare att vara två. Ja, visst är det där. Framförallt. Ja. Det här är våra bästa tips. För ett lyckat gräddfiske. Så lycka till! Och vi ses på sjön! Hej och välkomna till Kräftrutan! Hallå då! Idag ska vi prata om kräftor. Och inte vilka kräftor som är ute, utan signalkräftor.